Frida heter jag. Jag tänkte visa hur du gör när du reserverar en bok hos oss på Norrtäljebiblioteken. Då går vi naturligtvis till vår hemsida så först. Som vi hittar på kultur.norrtälje.se här. Jag vill också börja med att slå ett slag lite för vår hjälpflik som vi har här, för att här kan du faktiskt läsa om just en sån sak som att reservera en bok. Hur jag ställer mig i kö på en bok, det är att reservera en bok. Det gör du där, och till exempel hur loggar jag in på mina sidor, för det är det vi måste göra först. Det hittar du faktiskt här, en liten flik om det och en liten text kring det. Men jag ska visa här också. För det är det första du gör. Om du ska reservera en bok så är det jätteviktigt att logga in på dina sidor. Och det gör du ju här. Logga in. Och här skriver du in ditt personnummer och så din PIN-kod som du har valt en gång i tiden till ditt lånekonto. Du kan också logga in med BankID om du har ett sånt. Har du glömt din PIN-kod så får du höra av dig till biblioteket så får vi fixa en ny på ett eller annat sätt. Ja, det var det. Så, då är ju jag inne här på mina sidor och det kan jag se här. Du är inloggad, står det här. Och så har jag hela den här svarta raden med grejer här som vi kommer till sen. Nu, för att reservera en bok då, så måste jag ju hitta någonting jag vill reservera. Så ställer jag mig här i katalogen. Och just nu så vet jag att jag vill reservera När kräftorna sjunger. Skriver jag det här. När kräftorna sjunger. Och så trycker jag på sök. Då får jag upp ett sökresultat här på tre stycken poster. Och det som är viktigt här nu då, det är ju att välja rätt medietyp. Jag vill läsa en helt vanlig bok. Och det ser jag ju här, medietyp bok. Jag vill inte ha medietyp talbok Daisy till exempel. Och jag vill inte ha medietyp e-bok. Utan jag vill ha en helt vanlig bok. Så då går jag helt enkelt in på den. Trycker in där. Tjoff, så tog det lite tid. Jo. Jättelång tid. Ja, då är jag inne där. Och då har vi den här viktiga lilla knappen här som det står, där det står reservera. Den trycker jag på. Sen kommer vi till andra lilla viktiga grejen här och det är ju att välja vart jag vill hämta min reserverade bok. Vi har ju ganska många bibliotek i kommunen och vi har också biblioteksbussen. Så att här gäller det då att trycka i rätt så det blir rätt. Jag känner ju att stadsbiblioteket är lämpligt för min del eftersom jag jobbar här. Och här kan vi också se hur länge reservationen ska ligga eller gälla. Och det är ju ett par år, men alla får böckerna tidigare än så, jag lovar. Så, men då är jag nöjd med det. Stadsbiblioteket, där vill jag ha min bok, tack. Så då trycker jag på okej där. Så, då kommer det här upp. Du har nu reserverat där kräftorna sjunger. Här kan jag också se att jag är på köplats nummer 78. Ja, tjo. Det är i och för sig 10 exemplar så det kanske går rätt fort. Vi får se. Så kommer det inte stå på alla böcker, men just den här är ju poppis. Så att då är det så. Helt enkelt. Så då har jag reserverat den boken. Nu kanske jag tänker så här, ja men vad har jag reserverat egentligen för någonting? Då kan jag gå in här på mina reservationer och ta mig en liten titt. Då ligger en liten lista här. Och ja, mycket riktigt, här ligger Där kräftorna sjunger. Här kan jag se vad jag har valt stadsbiblioteket att hämta min bok på. Och jag kan se vad jag har för köplats. Då kanske jag känner så här, nej, fast nej, det hade varit roligare att hämta den i Rimbo av någon anledning. Då kan jag trycka på ändra här. Och då får jag upp den här rullistan igen. Och så kan jag välja Rimbo. Och så trycker jag på okej.
Så kan jag göra där. Jag kan ju också känna lite så här att nej, men nu är jag på köplats nummer 878. Och det kommer dröja alldeles för länge, så att jag vill nog ta bort den här reservationen. Då har jag den lilla rutan där. Då trycker jag i den. Se, den är blå nu. Och sen har jag en soptunna där. Så jag trycker på soptunnan. Då kommer det här upp. Vill du verkligen ta bort reservationen? Ja, det vill jag verkligen, känner jag. Så då trycker jag på okej. Plupp, nu är den borta. Däremot har jag en annan reservation som ligger här, ser jag ju nu då. Där jag faktiskt har köplats nummer 1 av 0 exemplar visserligen. Men det betyder att den är så ny så den har inte kommit in än. Men när den kommer in, det vi har köpt in den, då kommer jag få den. Och då så får jag ett reservationsmeddelande per sms. För det har jag valt att jag vill ha. Och då vet jag, när jag har fått det meddelandet, då kan jag komma och hämta min bok. Det är ingen idé innan dess. Så går det helt enkelt till att reservera en bok. Det är inte jättesvårt. Men lycka till. Och hoppas att ni hittar massa bra böcker på det här sättet. Hej då!